Tjena! Välkommen till del 2 av Vandra fjäderlätt för njutbara färder. Och nu ska vi gå igenom den övriga utrustningen som vi ska ta med på den här vandringen från Abisko till Nikkaluokta. Vi börjar med köket. Här har vi ett Trangia 25. Ett jättegammalt kök som jag har ärvt av min farsa. Där jag har bytt ut stekpannan som även fungerar som lock. Som väger typ närmare 2 hekto. Den har jag bytt ut mot en pajform av märket Ica Basic. Den väger ungefär 7 gram. Så där har vi sparat jättemycket vikt. Så det är ett riktigt bra kök, men som sagt det är alldeles för tungt. Så det får åka med nu för sista gången och sen säger vi tack och adjö till den här. Och det vi ska elda med i Trangiet, det är ju teröd. Så vi tar med oss en halv flaska. Jag har tänkt att en halv flaska ska räcka för 4-5 dagar. Sen får vi ju se om det tar slut, så kan jag köpa nytt bränsle efter vägen på de här fjällstugorna. Så det kommer att lösa sig ändå. Sen har vi en vikmugg att dricka härligt fjällvatten med. Den här är ju bra, den väger inte speciellt mycket och den går som sagt att vika ihop och stoppa in i höftbältesfickan på ryggsäcken. Så funkar alldeles utmärkt. Sen har vi en helt vanlig kökssked som väger alldeles för mycket. Så även det här ska vi ersätta mot någonting lite lättare inför nästa turer. Karta och kompass. Nu ska vi ju vandra efter välmarkerade leder och sådär, så vi får väl se om vi får någon nytta av kompassen, men kartan kan ju vara rolig att kika i lite grann i alla fall. Vi behöver myggmedel. Tanken är väl att vi ska ha på oss som relativt heltäckande klädsel, så det funkar ju mot mygg och knott, men om det blir riktigt varmt och vi bara ska gå i t-shirt, så då kan det ju vara skönt att ha lite myggmedel och smeta på armarna. Vi behöver en tandborste, toapapper förpackat i en vattentät påse. Vi har öronproppar, vi har lite skavsårstejp och plåster. En liten hopfällbar sax som vi kan klippa skavsårstejp och plåster med. Och så har vi en liten handduk för personlig hygien. Funkar även för att torka bort kondens från tältet. Sen har vi mobilladdare. Tänkte ladda mobilen när jag kommer till Kebnekaise fjällstation. Sen har vi såklart mobiltelefonen som jag filmar med. Den ska också med. Sen ska även den här mikrofonen ska med. Den fungerar även som MP3-spelare. Så den ska vi mata med någon slags vettig musik. Så har vi någonting att lyssna på sen på kvällarna. Och det gör vi genom att använda ett par hörlurar. Och ja, sen kommer vi till klädseln. Stickad ylletröja som väger rätt så mycket. Den här tröjan är stickad av min kära gudmor i Finland, Pirkko. Så hon har lagt ner en massa arbete på det här. Så jag tänkte att för att hedra henne så tar vi med det här på den här turen. Och så sen kanske vi investerar i någonting som är lite lättare inför nästa turer. Men nu får Pirkkos ylletröja följa med i alla fall den här gången. Och ifall det skulle bli kallt på nätterna så har jag tagit med så här förstärkningskläder i en sån här liten mindre dry bag. Så vi har merinoullstrumpor och vi har merinoulls långkalsonger och en merinoullströja. Så det här kan jag ju dra på med då ifall det skulle bli riktigt kallt på natten. Så kan jag på med det här i sovsäcken så blir det varmt och mysigt. Regnkläder behöver vi också. Jag har en lite lättare regnjacka av modell Marmot Precip. Det här är vattenpelare 10 000 mm eller vad de nu säger. Så det är ju inte riktigt som regnbyxorna som jag har av Gore-Tex. Det är väl 28 000. Men jackan är betydligt lättare då än byxorna. Så. Men det här är de enda regnbyxorna jag har för tillfället, så de får åka med. Så tänkte jag att vi kör på en sån här kombination som Jörgen Johansson rekommenderar i boken.
Vi kör vattentäta strumpor. Det här är av märket Randy Sun. Det här är någon slags, det är nog inte Gore-Tex, men det är någon slags membran i dem som gör dem vattentäta. Och de här strumporna ska vi då kombinera med ett par lätta barfotaskor. I mitt fall av märket Merrell Vapor Glove. Jag tycker ju om att gå i barfotaskor så det här känns ju perfekt. Vi får väl se om det funkar i praktiken. Och ja, avslutningsvis det som jag tänkte ha på kroppen. Det är ett par Five Fingers. Det här är inte den lättaste modellen som jag brukar springa i, utan det här är den som är lite grövre sula. Men det funkar ju bra när man ska bära lite packning så. Och så är det ju lite stenigt och så där till och från, så det blir nog bra. Sen har jag bara ett par helt vanliga vindbyxor och en t-shirt av syntetmaterial och så en lätt vindjacka på det. Löparmössa och huva om det skulle bli lite kyligare. Så då är vi redo. Så då ses vi på tågstationen när det är dags för avfärd. Så fram tills dess, ha det bra, så ses vi. Ja.